Du är så mycket tuffare än vad jag är. När det kommer till att vara sjuk. Tina ligger och kräks och ändå den här och är konfrontativ och kan bråka. Jag var bara medgörlig. Ja. Får jag måla mustasch på dig, Tina? Nej. Du ser. Och när Kalle var sjuk så bara, får jag klippa ditt skägg, Kalle? Gör vad du vill. Ja, men jag kräks och du kräks och bara, direkt efter kräket bara... Har du packat barnens frukter? Man bara, ja, jag packar barnens frukter. Lägg av, du ska vara sjuk. Låt mig ta hand om det här. Jag packar barnens frukter fucking varje dag. Och så fick jag ett nytt glas med iskallt vatten och blåbärssoppa i botten på ett glas, eller hur? Ja. Och sen, nu håller jag på och ringer till Kiruna HC. För att, eller vad säger jag? Jo, Kiruna HC hänger ihop med mödravårdscentralen. Först ringde jag till Kerstin för att säga att jag är sjuk. Och då tänkte jag säga att kan du avboka mig från mitt mödravårdscentral möte idag klockan 8 också? Mm. För att det går ju inte att ringa till dem och avboka sig. Nej. Men så tänkte jag, nej, nu ska jag vara patient på riktigt där så jag ska inte säga någonting till Kerstin för att hon kan avboka mig. Ja. Ja, och så nu ska jag testa, nu ska de ringa mig. Ja, de skulle ringa mig för 3 minuter sedan, de har inte ringt. Mitt möte började klockan 8 och klockan 8:08. Och det gick inte att avboka på 11:77. Mötet. Och så står det så här, som att en surkärring har skrivit liksom, att om du inte avbokar ditt möte innan 24 timmar innan besöket så kommer du debiteras. Det är typ 400 spänn. Ja, och 24, för 24 timmar sedan kräktes du inte och mådde bra. Så. Nej, exakt. Det var nu i natt. Så nu är det bara synd att inte mitt möte var klockan 10 eller någonting så de kunde ringa mig innan. För då kunde, om de skulle säga att jag skulle bli debiterad, då skulle jag säga, bra, men då kommer jag till sjukhuset nu då. Jag är magsjuk, alltså nu vet. Mm. Men nu går ju min tid här samtidigt. Min tid att vara på sjukhuset och smitta ner folk. Ja. Det går ju även för de inte ringer upp mig. Så jag förstår inte varför de inte ringer. Om de debiterar mig, då blir det krig. Men jag tror inte ni vill ha mig på sjukhuset just nu. Det är inte aktier. Jo, nästan som aktier. Det är inte nästan som aktier. Ja, men alltså, vi kommer ju, det är just det, man kan ju inte tro att soffor kan vara en investering, men det kan vara en investering. Soffor är ingen investering. Vi ska inte köpa mer Söderhamnssoffor. Det är som så här, assets och liabilities. Ja, men... Va? Assets är ju de sakerna som liksom blir mer pengar. Alltså mark till exempel. Men soffor, liabilities, det är ju typ som mat. Det kan ju aldrig bli mer. Eller en bil du köper och går ut i affären, redan sjunkit 200 000 i pris liksom. Men soffor, det är en klar asset. Så vi kommer ha 5 Söderhamnssoffor. Och så säger han, åh, hur många fler Söderhamnssoffor ska vi köpa? Jag bara, inga fler! 5 Söderhamnssoffor är fan alldeles utmärkt. Det räcker nu, okej? Okay? Var ska vi ha alla Söderhamnssoffor om du köper fler? Jag tänker bara att om vi köper de här 2 Söderhamnssofforna nu, 2 timmar och 20 minuter bort, då, när vi sen, de är ju i finska turkos, i den färgen. Då har vi liksom 3 olika färger på här. Och då tänker jag så här, då kanske vi ska, och tänk om det kommer ut en soffa i Kiruna. En jättestor soffa i en enhetlig färg. Ja, då får du köpa den. För då är det, då kanske vi köper den och sen under en viss period, du har fyllt din kvot. Tid, så har vi lite för mycket soffor. Sen säljer men vad då ha lite för mycket soffor? Vi ska inte ha för mycket soffor. Nej, men vi kommer kunna tjäna pengar då på dem. Och sen dessutom få en enhetlig färg. Vi kommer inte kunna köpa, tjäna pengar på begagnade soffor. Okej, men få en enhetlig färg. Det är bra. Kan du inte bara köpa en enhetlig färg? Det går att köpa tyget till dem och jo, byta. Jo, men tyget kostar 1600 kronor för en sån del. Ja. En sån, eller en sån som jag ligger i. Ja. Det kostar 1600 för tyget för en sån här del. Ja. Så att det blir... Vi har 5 soffor. Annars hade inte jag kunnat ligga så här. Ja, men gud, du har soffpsykos, vet du det? Det var soffpsykos. Vi hade ju inte kunnat ligga så här i den här soffan annars om det inte var röst. Oh, varför är inte du lika sjuk som jag var? Jag hade inte köpt soffor. Jag sov i 24 timmar. Alltså jag tror inte ens att jag är magsjuk längre. Jag kräktes i natt.
Men liksom jag åt två clementiner igår kväll och jag tål ju uppenbarligen inte clementin. Jaha, ja, så alltså det är clementinsjuka, inte... Ja. Mm-hmm. Min tarm tar... Liksom, jag har ju läst om det, att min tarm, det är liksom någonting i den som den liksom inte tar upp. Så att istället för att... Jag får inte i mig vitaminerna. Jag ska hitta det här, jag återkommer. Okej. Är du ett clementinmonster? Clementiner och mandariner är väldigt gott och man kommer i julestämning av, men det går an att dricka juice istället. Det går att dricka juice istället. Vis det någon som har en trang passage i tyngdtarmen på grund av betändelsestillstander efter en operation, plejer vi att nämna att en bör undgå clementiner och ananas. Och sen står det varför. Då kan fibrerna hopa sig upp och stänga passagen i tunntarmen. Det blir man sjuk av. Då upplever man smärtor, kvalme och uppkast. Ja, jag fick uppkast i natt. Och må läggas in. Och eventuellt opereras. Jag ska läggas in! Du är inte clementinsjuk. Jag har aldrig varit med om någon som är så på bra humör när de ligger och kräks. Ja, men här står det ju. Jag har IBS. Vänta. Jag kanske har IBS. Jag får bara problem när jag har ätit clementin. Åh gud, jag har tarmvred. Ileus, Kalle. Vi måste åka till sjukhuset. Va, på riktigt? Stopp i tarmen. Ja, besvär med gaser kan bero på att kroppen har svårt att ta upp fruktsocker och vi kan inte smälta för mycket fruktsocker på en gång. Men du är inte gaser, du kräks. Jo. Tandvård, jag måste på toa. Jag måste med mig kräkinken. Hur går det med clementin? Det var ingen clementin, det var diarré. Ren och skär diarré. Så du är inte allergisk mot clementin? Nej, jag tror det. Du har en timme försökt övertyga mig om att du inte alls är magsjuk, utan du är bara allergisk mot clementin. Oh. Behöver du något? Det är så jävla dåligt.